Grammatik kan upplevas väldigt svårt. Och prepositioner är en ordklass som faktiskt, den är väldigt liten, men den kan faktiskt upplevas som väldigt krånglig då det är lätt att blanda ihop prepositioner med andra ord, eller ja, ordklasser. Så vi tittar på prepositioner. Prepositioner berättar om förhållanden mellan personer, platser och saker, alltså hur de hör ihop. Prepositioner anger oftast läge, alltså var, eller tid, när. Väldigt, väldigt likt adverb. Prepositioner kommer från pre, som betyder framför, och position. Och position, det är ju var man är och så vidare. Prepositioner är små, små ord, obetonade, alltså när man pratar så lägger man inte tyngd vid ett speciellt ord. Att lägga tyngd är alltså att betona. Men prepositioner är små, obetonade, de bara är där, man märker inte av dem. Och de är oböjliga, vilket betyder att man gör inte om ordet på något vis. Man lägger inte till någonting på ordet, man tar inte bort någonting utav ordet. Utan ordet är ordet, helt enkelt. Prepositioner står framför substantiv, framför pronomen och framför verb i infinitiv. Verb i infinitiv kan man sätta ett att före. Så att äta, det är ett verb i infinitiv. Så man kan alltså sätta preposition före det. Jag skulle vilja att vi tittade på den här lilla bilden med katten och fågeln en stund. För prepositioner, som jag sa, anger oftast läge. Så ord som under, katten är under ja, lådan, så under är en preposition. Fågeln är mellan kartongerna, så mellan är prepositionen. Katten är bredvid kartongen och därför så är bredvid en preposition. Katten är i lådan, så i är prepositionen. Fågeln är över lådan, därför så är över prepositionen. Katten är bakom lådan och därför så är bakom men gud, prepositionen. Fågeln är på lådan, vilket betyder att på är prepositionen. Katten är framför lådan, vilket betyder att framför är prepositionen. Nu kan vi gå tillbaka, lämna bilden och titta på de tre meningarna som jag har här. Den första meningen: det sitter en katt i trappan. Trappan är ett substantiv och därför så är prepositionen i och i står framför trappan, framför substantivet, så i är prepositionen. Hunden gick efter honom. Honom är ett pronomen och efter är alltså före honom, efter är före pronomen. Så efter är prepositionen. Utan att titta. Att titta är ett verb i infinitiv form. Så utan är prepositionen. En preposition kan bestå av både ett ord och av en kombination av flera ord. Och här nere ser vi vanliga prepositioner. Väldigt vanliga till och med. Och det är då ord som i, istället för, inom, längs, bakom, bredvid, framför, från, för, före, istället för, genom, hos, mot, mellan, ovanför, på grund av, till, under, med anledning av, utan, utanför och över. Jag ville bara ge några fler exempel på prepositioner. Tåget kom efter 7 minuter. Tåget kom fram före bussen. Pappan satt vid bordet. Hunden låg under bordet. Det var på grund av att det regnade. Jag litar på att du kommer. Det finns något som heter verbpartikel. Och det är väldigt lätt att blanda ihop preposition och verbpartikel.
Man kan tänka att verbpartiklar är ord som hör till verbet. Det är alltså ord som är väldigt nödvändiga för verbet. Men om man inte riktigt har koll på vad ett verb är och så kan man tänka att skillnaden är att prepositioner är obetonade. Alltså man lägger ingen tyngd vid ordet. Och att verbpartiklar är betonade. Så jag har valt att göra två exempel. Jag läste den första raden på både prepositioner och på verbartiklar. Så partiklar ska det stå, verbpartiklar. Och så hoppas jag att ni hör skillnaden. Så, ordet till som en preposition. Jag ger den till honom. Jag ger den till honom. Man hör inte ordet till, ordet till sticker inte ut. Men som verbpartikel. Jag lägger till vid bryggan. Jag lägger till vid bryggan. Alltså jag lägger tyngd på ordet till. Okej. Okay. Den sista raden. Som preposition. Bilen kör på vägen. Bilen kör på vägen. Det är ingen skillnad. Inget ord sticker ut. Inget, det läggs inte tyngd vid något ord. Men som verbpartikel. Ordet på. Bilen körde på ett träd. Bilen körde på ett träd. Där lägger man tyngd på ordet på. Så på kan alltså vara både en verbpartikel och en preposition. Och därför måste man tänka på då hur används ordet. Betonas det eller betonas det inte? Okej, om du har mig som lärare så är det här du ska kunna. Vad är en preposition? Plus då att hitta prepositioner i en text. Men som jag sagt i alla andra videos och som jag även säger nu är att om du har en annan lärare så fråga gärna hen vad hen vill att du ska kunna på provet. Jag hoppas också att du har haft nytta av den här videon och att du nu kommer träna och tycka att det är kul såklart. Så lycka till och ha det bra!